En sak idag fyller 100 avsnitt. Det känns ju jättemäktigt. Det är alltså 20 veckor har jag suttit här varje vardag morgon och haft en liten konversation med er. Eller sagt, jag har pratat och sen har ni kommenterat tillbaka och det har varit alldeles ljuvligt. Tack alla som har hängt med. Eh, idag så tänkte jag göra lite annorlunda. En sak idag ska handla om En sak idag. Det blir lite meta, för jag vet att många har ställt frågor om det här. Men jag kommer också, i slutet på det här avsnittet som är lite längre, så kommer jag göra en annan sak annorlunda. Det är att jag faktiskt tänkte att ni skulle få chansen att och aktivt delta med, med feedback och kommentarer och sånt. Och som tack för hjälpen så kommer det att delas ut en iPhone 8 Plus. Så häng med till slutet. Jag tänker också göra en annan sak annorlunda. Det är att jag tänker puffa lite grann för det här. Och jag tänkte om vi gör så här att alla ni som redan är en dagare tar en kompis eller en kollega i handen och leder över dem till det här. Så vi är dubbelt så många de kommande hundra avsnitten än vad vi har varit de avsnitten som har gått hittills. Och Bästa platsen att hitta rätt då till det här det är att gå till Jardenberg.se snedstrecka idag För då hittar man, man hittar, hur, man hittar mig på Facebook, hur man hittar En sak idag på, på LinkedIn och, och vi ska prata mer om de plattformarna sen. Det finns en YouTube-spellista man kan följa. Jag vet att ganska många gör det och binge-tittar på helgerna. Du till exempel Niklas Dipedstrand. Um, men det finns också en podd och den är jag jätteglad för. Så att, eh, gå gärna till Itunes och signa upp där. Men alla länkarna hittar ni på en sak idag. Det var försäljningsbiten. I övrigt så tänker jag prata lite grann om varför jag gör det här. Jag tänker prata kort om tekniken. Eh, jag tänker prata lite grann om hur det har gått och de olika kanalernas väldigt tydliga distinkta karaktäristik. Eh, och lite grann om framtiden. Så det blir ett lite längre avsnitt idag. Eh, först, bara spola tillbaka bandet. Det här började ju i juli. Jag satt i Palma och hade en månad för mig själv med bara mitt huvud och skulle leverera på ett projekt. Eh, och efter tre veckor så fick jag fullständig lappsjuka. Jag var så trött på mig själv så jag höll på att dö. Och precis i den vevan så lanserade LinkedIn möjligheten för native video. Och jag fick den chansen att vara med där i första batchen och tänkte, då måste jag ju testa det här. Och för att liksom testa någonting på djupet så behövdes det ett format och då tog jag bara en snabb tankevända och så kom jag fram till att ja, men varför inte försöka tvinga mig själv till en morgonrutin. Jag gör ju omvärldsbevakning varje morgon men vad skulle hända om jag dessutom liksom publicerade den omvärldsbevakningen? Jag har gjort det lite grann tidigare. På tidigt, tidigt på bambuser så gjorde jag i Jardenberg varje morgon. Sen så gjorde jag Jardenberg kommenterar där jag satt och skrev och gjorde en massa länkar och grejer och sånt gjorde jag under tre år. Jag höll på med det. Men nu kändes det som att det var dags att testa video fullt ut. Det är ett bra sätt att få lite så här skit under naglarna och få jobba med de plattformarna som jag tycker är viktigt. Och när jag då hade tänkt klart på formatet och insåg att det här nog skulle fungera på LinkedIn så tänkte jag, men varför inte jämföra LinkedIn och Facebook och YouTube och, och podd och Twitter och, och liksom lägga ut det här överallt i native format och kunna jämföra hur de här plattformarna fungerar. Så det var liksom, det var så det kom till. Va? Och sen själva formatet så här, jag menar jag pratar för att jag vill lyssna. Det som är absolut mest värdefullt för mig det är alla kommentarer jag får tillbaka med vinklar som jag själv inte har tänkt på, länkar som jag har missat. Eh, nu, nu kommer det kommentarer och, och idéer här varje dag på saker som jag, som jag borde prata om. Eh, och det kommer vi till på framtiden, varför, varför jag inte har varit så responsiv på det som jag har varit men hur det kommer att bli annorlunda. Eh, och sen är det det här, att jag tycker att det är viktiga saker som det pratas för lite om. Framförallt så försöker jag vara lite grann motvikten till det här med att allting med internet är så hemskt och mördar robotar och de tar jobbet ifrån oss och alla är bara sociala och hänger ner i mobiltelefonerna och artificiell intelligens kommer att göra oss överflödiga. Så jag försöker visa på en motpol till det och försöka föra in en annan röst i debatten. Och, och Engagemanget har ju varit fantastiskt. Alltså, vissa enskilda poster drar ju iväg och, och verkligen expanderar mitt, mitt huvud. Men också det engagemanget som jag, som jag får tillbaka. Jag ska säga nu blev det väldigt, eh, väldigt blått här. här. Det engagemanget som jag, som jag får tillbaka när jag till exempel gick ut och, och så här berättade att jag medvetet har valt att göra en sak idag i lite grann ett annorlunda format. Det är ingen grafik, det är inga jinglar, det är inga puffar. Jag sitter inte och säger prenumerera, signa upp. Förutom att jag gjorde det idag men normalt sett gör jag inte det. Um, och Jag fick, jag fick över hundra kommentarer tillbaka på liksom hur folk uppskattade det här formatet. Hur man skulle kunna skruva på det ytterligare. Några saknade jinglarna och de grafiska elementen och sådär. Men det blir, det blir alltid så jäkla bra diskussioner. Ni är helt underbara. Jag hoppas att, att ni som hänger med lite grann att, att ni känner det också. Att, att, att ni är lyssnade på. Att det faktiskt är ett litet community runt det här. Um. Men jag är, jag är överväldigad över, över liksom så rent, rent generellt liksom hur min grundläggande tanke och, och mitt skäl att göra det här verkligen liksom har mallat in. Så tusen tack för det. Sen lite kort om, om tekniken bara eftersom folk alltid frågar om det. Jag använder den här kameran. Det är en Sony A7R2 så ofta jag kan. Och som ljudsystem använder jag det här. Det är Sennheiser AVX med en ME2 mega. Eh, det är det kittet jag använder nu och då blir det så här lite trevligt med suddig bakgrund och lite schyssta mjuka färger och förhoppningsvis ganska bra ljud och så. Eh, Men ibland så kan jag inte släppa på alla grejerna. Ibland hinner jag inte rigga dem. Och Då tar jag bara upp iPhonen, eh, iPhone 10 numera eller min Pixel 2 och så tar jag på det vanliga headsetet och så, och så kör jag rakt in i den. Eh, och där kan jag säga att en av mina stora sorger är att, att de här portrait moden, ni vet när man får jättesnygga bilder med suddig bakgrund. Varför kan det inte börja fungera för video också? För då hade jag kunnat lämna mitt 10 kilos kit hemma och, och bara köra med, med iPhonen istället. En, en, en sak till bara och det är det här med podden. Alltså från början så körde jag ju min Youtube-spellista och så använde jag en, en, en tjänst som heter Podsync för att göra det till en, en podd som jag kunde lägga upp på, på Itunes eh, via Feedburner. Det där funkade bra i början, sen blev det skakigt och nu har jag bytt över till Buzzsprout som, som poddleverantör istället. Och det betyder alltså att jag inte har eh, video ute i podden. Utan vill man se videos så får man alltså göra det på Facebook, på LinkedIn eller på, på Youtube. Och på podden så är det bara ett tal. Men Busbroke är jag supernöjd med så det kan jag varmt rekommendera. Det kommer mer om tekniken sen också. Men det viktiga med tekniken egentligen ur mitt perspektiv, förutom då att det ska bli så bra som möjligt när ni tittar på det, det är att det har också varit en, en sån här skön läranderesa med, med mycket skit under naglarna liksom för att få känna att det där funkar. Jag älskar att lära. Hur har det då gått? Ja, de olika kanalernas karaktäristik är ju helt otroligt påtaglig. Om vi börjar med LinkedIn så är det helt uppenbart att LinkedIn älskar siffror. När jag till exempel gjorde min lilla Alibaba eller Singles Day post där med, jag tror det någonting om 25 miljarder dollar i rubriken eller något. Den gick som en raket på, på LinkedIn. Jag har haft över 25 000 visningar på den tror jag och massor med kommentarer och delningar och sådär. Och rent generellt så kan jag säga att LinkedIn är en underskattad plattform för native video. Jag ligger och snittar någonstans mellan 3 och 4 och 5 000 visningar på vartenda avsnitt på, på LinkedIn. Och det är fascinerande att se hur, hur den plattformen lever väldigt länge. Det trillar liksom fortfarande in likes och kommentarer på inlägg som är, är 20 episoder gamla. Alltså 4-5 veckor gamla. Men, men ändå så, så liksom drösslar det in där. Um, en jättenackdel med LinkedIn är att den bara klarar klipp som är 10 minuter långa. Vilket betyder att det här klippet kommer inte att kunna publiceras native på LinkedIn. Utan då måste jag bädda in YouTube istället och då ser man direkt hur, hur, hur det minskar i, i räckvidden där. Facebook är annars min favorit. Det är där de stora diskussionerna uppstår och det är där jag märker att, eh, att jag hittar utanför eh, väldigt mycket ut i de, de eh, grupper som normalt sett jag inte når och som normalt sett inte följer mig. Så Facebook är liksom, det är verkligen en sån här hjärte, hjärtegrej. Eh, Youtube är ganska död som eh, kollaborativ plattform för min del. Jag får lite få kommentarer där men det är verkligen ingenting. Utan där märker man och, och jag ser i trafikmönstren att där är det framförallt binge-tittande. Det är sådana som, som Niklas som sätter sig ner på helgen och tittar igenom liksom, en, en, en veckas avsnitt. Och det, är, det är hur fräckt som helst. Och strålande att den möjligheten finns och man ser ju verkligen hur plattformarna kompletterar varandra. Um, Twitter är ju stendött. Nu är det ju för vissa så att där postar jag inte nej till utan det enda jag gör där det är att jag tar min min Youtube-variant och så när jag postar den så klickar jag i att den ska delas på Google Plus och på, på Twitter också. Så den far ju ut där med rubriker och lite text och så en länk till, till Youtube-klippet. Och på Google Plus händer det helt oväntat ingenting. Men på Twitter så händer det kanske lite mer oväntat också nästan ingenting. Det är ytterst sällan det drar iväg där. Det kan bero på att jag inte skriver speciellt klickvänliga rubriker och, och så. Eh, en nackdel med att göra på det här viset som jag gör, med att jag publicerar native på alla plattformarna, det är att det är nästan omöjligt att få en samlad statistik. Men jag har gjort lite arbete här över helgen och byggt lite Excel sammanställningar och sådär. Och det ser ut som att jag når ungefär 10 000 tittare med ett vanligt avsnitt. Och när det drar iväg, som det gjorde med till exempel Singles Day eller som som det gjorde när jag pratade om bambuser eller de här mina egna favoritavsnitt när jag är entusiastisk över ny teknik med med roboten Atlas som gör bakåtflippar eller klockan som, som laddar upp sig av din egen kroppstemperatur och samlar på dig överskottsenergi. Så här, alltså, de avsnitten när jag är engagerad, de kan lätt dra iväg upp emot en 30-40 000, 000 tittar totalt sett. Och det syns också väldigt tydligt hur, hur tittandet, delandet och kommentarerna hänger ihop. Men det överraskar kanske inte någon. Ni får berätta vad ni, vad ni vill ha mer av och, och vilka, hur mycket detaljer ni vill ha så får, ni, får jag se hur mycket jag lyckas paketera det. För nu är det ju framåt som gäller då. Nu har jag gjort 100 avsnitt och det var mitt mål. Jag kommer att fortsätta men jag kommer att ändra på framförallt två saker. Det ena är att jag kommer att släppa lite grann på den här kopplingen till en dagsaktuell händelse. Oftast så kommer det fortfarande handla om någonting som har hänt medan ni och sov. Men det är lite för begränsat. För vissa saker som till exempel nätneutralitet pågår det hela tiden en slags lågintensiv diskussion om. Men det kommer inga stora nyheter som ger mig möjligheten att prata om det. Och det är jäkligt synd. För det finns alltså viktiga saker som jag vill ha in i det här formatet som jag vill att vi ska diskutera. Men där jag inte alltid kan hitta en, en nyhetshändelse, ett nyhetsvärde, en aktualitet att hänga upp det på. Så där kommer jag ge mig själv lite mer slack. Det kommer, det kommer fortfarande att, att vara ungefär samma format men det kommer inte alltid att vara upphängt på en nyhetshändelse. Det andra jag kommer att ändra på, det är att jag faktiskt kommer att, att ge mig också lite slack och lite utrymme att ibland inte göra det här på morgonen. För att stundtals har det varit övermäktigt tufft. Jag, till exempel här nu för bara någon vecka sedan när jag var i New York. Jag hade 20 minuter på mig, jag sprang in i lunchen. jag gjorde inspelningen, jag satt och kämpade hela flygresan över Atlanten för att liksom få upp den här posten i tid. Och ibland så funkar det inte logistiskt med mitt liv. Och ännu värre är det när jag är österut i, i Asien. För att då är tidsskillnaden, det, alltså, det blir fel helt enkelt. Så att det kommer att hända morgnar här nu att det inte dyker upp. Jag kommer inte göra en sak av det utan den, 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 för, den, den bara kommer inte att komma. Och den heter ju faktiskt inte en sak varje dag utan den heter en sak idag Så att jag, jag ger mig den friheten. Och sen framåt är det också det här med partnerskap. Det pågår fortfarande diskussioner och jag kommer förmodligen någon gång här nu under 100-200 så kommer jag hitta en modell där jag styr över och plockar in en partner. Och min huvudsakliga drivkraft är två. Det ena är att jag, vill, att jag vill utvärdera hur ett sånt partnerskap kan, kan se ut och, och dela den utvärderingen med. För ni vet, det här är ju ett lärande alltihopa. Och det andra är att jag, att jag vill ta hjälp och kraft av en partner för att få bättre snurr på det här. Då kommer de att kunna köpa lite marknadsföring och trycka ut i sina kanaler och så blir vi fler som tänker tillsammans. Så det är ju det som är den stora poängen. Så, nu är vi, nu är vi framme vid att, så, vad är nästa steg här nu? Nu, är det, nu har ni möjlighet att om en vecka, söndag den 10 december, var den som får lov att ta emot en iPhone 8 Plus. Den är nästan ny. Den hann bara gå i två veckor innan tian kom. Och vill ni så kan ni få den signerad. Det var någon som skrev att de gärna ville ha det. Och det jag vill att ni ska göra i gengäld då det är alltså att ni ska lista era tre favoritavsnitt av de här hundra. Så att jag har lite, vad ska man säga, jag har lite, lite att gå på där när jag försöker bygga en lista här och förstå vad är det ni gillar och vad den ni inte gillar. Men jag skulle också vilja då att ni skrev en, en kommentar med lite kvalitetsfeedback. Det kan vara någonting ni tycker att jag ska göra mer av, någonting jag ska sluta göra, något jag borde göra radikalt annorlunda. Någonting som du helt enkelt tycker skulle göra En sak idag bättre för just dig. En väldigt väldig domare är Katarina Jardenberg, Kattis, min fru, som nästa söndag kommer att sätta sig och läsa igenom de här kommentarerna och välja ut den kommentaren som hon tycker är mest kvalitativ. Så det hjälper inte att sockra och, och, och försöka smörja här nu, utan det är kvalitetsfeedback som gäller. Och Det här kan du posta var som helst. Du kan posta det på den här LinkedIn-posten, på den här, här Facebook-posten, du kan posta det på Youtube, du kan tagga det med en sak idag på Twitter. Hör av dig på vilket sätt du önskar med, med det här och så söndag den 10 december på eftermiddagen så, så ser vi vem det är som får ta emot den här iPhonen. Och sist men inte minst så vill jag säga ett jättegigantiskt tack för att ni har hängt med på den här lilla, lilla galna resan och för, för allting ni har gett tillbaka. Det är superhäftet att få lov att göra det här med er och det är värt eh, varenda tidig morgon eh, och varenda ångest över ett mindre lyckat avsnitt och varenda glädje. Alltså det, det är jättehäftigt. Så tack bara och så kör vi tillsammans emot 200 när det nu än blir.